Då ska vi se hur vi löser den här lilla situationen som uppstår. Ja, ser det ut som det gör på isen och vi har lite tid. Då kan man faktiskt bara gå runt här och hämta pucken. Vi gör om. Vi har lite mer ont om tid. Ta upp pucken lite. Snäppa till den och få lite lättare att ta loss den. Och sen tredje. Då ligger de här herrarna på och stör oss ganska rejält. Ta loss pucken lite från sargen. Damma till. Vänd på dig. Knacka upp dem. Om jag ska hoppa upp.